Vårat larm gick igång när de körde förbi med motorcykeln. Ja. Här är Parga. Och nu ska vi gå in till det lilla centrumet. Det jag slås av här, det är ju att om man tittar på de som sitter och kör så är det jättemånga som kör och pratar med telefonen i handen. Jag kan förstå varför många charterturister dras hit, för det är väldigt pittoreskt. Sen vad jag vet så är det väl ett av få ställen där det går charter från Sverige. Alltså på fastlandet. Ja, fint. Då kan vi gå in och se om vi får lite mat i magen också. Kan vara så att vi ska gå ner där. Vi ska se. Det är en charmig liten stad, men självklart så ser vi ju så här att här lever man ju på turisterna. Och då är det ju mycket turister. Så tycker man inte om sådana ställen, då kanske man inte ska åka hit. Nu sonderar vi bara terrängen lite först. Och så kan vi visa på lite mysiga gränder. Det här var ju väldigt mysigt. Ja, det var inte så... Ja, men ganska mysigt. Men jag tror att det kanske skulle ha gått till höger. Fast där det gick köra motorcykel kanske inte är så lämpligt så. Här var återvändsgränd. Så det är bara att vända tillbaka då. Jag minns att det var förvirrande här, David. Här kanske det finns en väg ner till höger. Där kan man nog gå. Det är jobbigt när man har rätt. Ja, nu ser ni och förstår att vi har hamnat på Turistgatan. Men här är det glass. Jag tror att det kanske var högre upp till andra stället. Eller här, vänta ska vi se. Här kan vi ha det. Och där nere är hamnen. Vi ska gå förbi där när vi går hem igen. David ska titta på skärp här. 20 euro. Det är jättedyrt. Jag betalade Men det är ju några år sedan, du får tänka så. 20 kronor. Ni som kanske nu älskar den här typen av gator, det gör vi också. Däremot så tycker vi inte riktigt att på det sätt vi reser så är det ingenting man direkt går och suktar efter. Eller? Är jag fel? Om ni tycker jag flackar med blicken så är det ju för att vi letar någonstans att äta. Och nu tror jag vi tar här nere, David. Eller hur? Ja. Sitter inga där just nu, men det gör ingenting. Snart sitter det 2 där. Ja, men här är det. Här är det. Nej. Denna. Hej! Här är mat. Den här ser du på. De är tjejerna där.
Jaha. De vinkade ju, de såg att jag gick med kamera. Ja. Bakom oss här så håller han på att göra ordning våra gyros. Så det blir gott. Mitt emot är ett bakery. Men nu är vi hungriga så nu ska vi ha riktig mat tänkte vi. Vi har inte ätit någon gyros än. Så det kändes som att det börjar bli dags. Visst var vi och gick upp där. Ja, det var vi. Ja, Upp till behöver där. vi inte göra. Det behöver vi inte nu, nej. Jag har klättrat uppför berget ifrån Parga som ligger nere vid vattnet eller vid havet. Och vi kör en liten väg för att så småningom komma mot Herdika och Sivota. Nu är vi på väg mot Sivota och Igoumenitsa. Och här var det riktig tallskog. Vi kör alltså en liten väg bredvid den Europavägen E55. Men vägen är kurvig men väldigt vacker. Här ska ni få se hur de har byggt eller håller på att bygga uppe på berget där. Det ser ju riktigt häftigt ut tycker jag. Nu har vi kommit till nästa fina lilla hamn, Sivota. Och där är det som en liten ö ut här där det bara är bebyggelse. Jo, där kör de ju faktiskt bil. Otroligt mysigt. Är du sugen att ut och åka båt? Nej. Nej. Där kommer vi ju bara runt så. Där är ju alltså den här lilla udden eller ön som med en väg vad vi kan se. Och här ligger de med sina båtar och man kan säkert få en liten åktur om man vill. Förstås inte gratis. Och här tappade jag David.
här är en vanlig parkering mitt inne i Sivota. Och när det inte står något annat så betyder det 24 timmar. Vi har hittat vårt olivträd här borta. Så nu blir det kaffe och en kaka som vi köpte här inne på ett bageri. Det är lite blandade känslor idag. Tidig morgon, det är inte så ofta det händer, men idag händer det. Troligtvis sista morgonen, för vi är på väg till Igoumenitsa. Och vi ska se om vi kan komma med båten klockan 17 i eftermiddag till Ancona, Italien. Vi har inte brytt oss om att boka innan faktiskt, för att det har sett ut som att det finns plats, och sen så är vi ju inte helt bundna vid att det måste ske idag. Så därför har vi väntat. Priserna verkar inte ha så där jättestor betydelse om man bokar så här, utan det är väl i så fall om man bokar väldigt långt i förväg. Men det gör aldrig vi faktiskt. Så nu får vi se vad som händer. Vi är på väg. David sa igår att det är liksom lite hemmaplan det här, och det är ju lite så det känns, för att hit kom vi första gången vi åkte hit, och det är ju alltså över 20 år sedan. Fy vad länge sedan det låter. Och ändå har man inte blivit äldre, det är ju konstigt. Undrar varför man åker tillbaka till samma land gång efter gång, och när man, eller vi, pratar om det och funderar, och så kommer det upp andra länder som skulle kunna vara ett alternativ, men så hamnar vi här igen. Ja, om ni har följt med oss och sett tidigare filmer och kanske fått en liten känsla av Grekland, så kanske ni kan förstå. Vad säger du, David? Varför hamnar vi här igen? Ja. Vi gillar det på något vis. Det är väl det. Ja. Vi har ju varit i en hel del länder under kortare period i alla fall i Europa. Och vi har, ja, det här har blivit en av våra favoriter faktiskt. Jag tror att jag tycker om det också för att det är inte så där superplanerat. Och så där väldigt tillrättalagt. Om ni förstår vad jag menar. Och då pratar jag både om hur man upplever landet och folket. Men också att åka här och att kunna parkera. Och sen är det ju otroligt vacker natur. Och väldigt, väldigt trevliga människor. Om ni kommer hit till Igoumenitsa och befinner er här omkring, så Igoumenitsa är väl inte den mest häftiga stan tycker jag. Det känns inte så, den är inte så rolig. Men det finns en jättefin camping här ute vid Drepano heter det, och en fantastisk sandstrand. Här brukar det vara otroligt mycket bilar annars. Men här till vänster ligger då campingen. Och till höger har vi då den här fantastiska stranden. Vi ska köra en bit bort över här så får ni se. Här inne ligger campingen.
Jättetrevligt med havet framför och man ser när båtarna kommer och går. Och sen har vi en superfin strand här. Kommer min taxi. Jag pratade just med tyskan där och sa, och den tredje bilen det är min lilla taxi, ja den andra är min, sa hon. Ja, det gäller att få rätt man med sig. Det är bra, vi ses på båten, sa hon då. Ja, då står man här igen. I kö. David, den kommer där borta. Jag såg inte för den där släpvagnen som stod i vägen. Jag ska gå fram och filma lite. Ja, jättetrevliga veckor. Verkligen hur bra som helst. Lagom varmt. Och vi har hunnit se en massa saker också. Vi har hunnit slappa och göra ingenting. Ja, det som har varit lite extra kul den här resan, det är ju att vi faktiskt inte har åkt själv. Vi har inte haft sällskap hela tiden, men under drygt 3 veckor, kanske nästan 4, så var vi tillsammans med Davids bror och svägerska. Och det var ju nytt för oss, det har ni redan hört om. Och ja, men alltså, det går att resa ihop med andra också. Men sen är det viktigt att man kanske vet vem man åker och att man känner varandra ganska bra. Det tror jag är bra. Och nu tycker jag ser lite så här vimsig ut, mer än vanligt. Så är det för att jag kollar, det kör lite bilar här och där, jag vill ju inte stå i vägen. Såg nyss hur en polis och en polishund kollade igenom släpet som står här framme. Och även en personbil. Alltså jag undrar om jag egentligen skulle ha blivit flygvärdinna eller inte jobbat på båt. För jag är inte super lycklig i vatten. Idag är det, vet ni, helt lugnt. Och vad vi ser på väderprognosen så ska det bli det. En bra resa. Men alltså jag gillar det här. Det händer någonting. Och så tittar man på människor. Och så funderar man, vad har de gjort? Var kommer de ifrån? Vad är de på väg hem till? Ja. Man kan hinna fundera mycket. Utanför där vi har sovit i natt, här utanför terminalen, så såg jag också en man som gick omkring. Man ser ju direkt när det är någon som inte riktigt, fel att säga, inte hör hemma, men han är i alla fall inte som övriga resenärer. Sen såg jag att han hade en gammal bil som stod där, och den hade nog stått länge. För den hade ingen luft i däcken. Och bredvid så stod det en barnvagn, en sittbarnvagn och en massa grejer i den. Såg igår kväll när jag gick på toa innan vi la oss att han sov i bilen, och i morse var han ute och gick. Det är så svårt att se sånt här och fatta hur olika livet kan se ut. Och här liksom åker vi omkring
och glassar oss och njuter. Bokar en färjebiljett som verkligen inte är gratis. Och gör det vi vill för att vi kan. Det känns orättvist ibland, livet. Just i den här stunden kan jag kanske inte göra så mycket åt det, men det är ändå en reflektion och en fundering. Liksom, hur ser det ut så här? Hur kan det se ut så här? Tack för att ni har följt med oss på den här resan, och har ni tyckt om det? Ja, ge en tumme upp. Det vore kul att se. Och prenumerera. Det kommer mera, för vi är inte riktigt hemma än.